Välkomna till Erik Penser Bank och dagens tema som är fokuserad på läkemedelstillverkning och läkemedelsutveckling. Jag heter Claes Palin och jag är life science-analytiker på banken. Vi kommer idag ha fem stycken mycket små och intressanta bolag som kommer hit. Och vissa kommer vara digitalt och andra kommer vara här på plats som är i ett spännande läge och står inför stora fascinerande möjligheter. Det som gör det här området specifikt intressant är ju att läkemedelsutveckling är och läkemedelstillverkning är något som har tagit fart. Och man tittar på Prognosen i framtiden ser det ut att det kommer att vara en, en väldigt stark tillväxt i den här branschen. Eh, och, eh, men det är ju som sagt många av de här bolagen som är aktiva och utvecklar egna läkemedel där risknivån är högre. Men flertalet som är här och presenterar idag har ju en, en annan strategi där man inte tar samma utvecklingsrisk som bolag som traditionellt utvecklar läkemedel, utan man kan vara med och dela på den tillväxt som finns i marknaden, men med en annan typ av risk. Så det här är intressanta bolag och spännande bolag som vi tycker alla ska vara med och lyssna på Under dagen. Välkomna!